välkomna tillbaka till en ny video. Idag står jag här med Hoffa Kaos. Tjena vad är det? Han har åkt, var fan bor du? Skellefteå. Ja, han har åkt en bit. Vi ska göra en riktigt sjuk grej nu tänkte jag. Du är ganska gränslös. Ja, tilläggas att jag har ingen jävla aning om vad det är på gång här nu. Nej, men du är gränslös. Ja. Och jag tänkte så här, det är första gången vi ses. Ja. Så jag tänkte, eftersom, så att vi inte glömmer bort varandra så ska vi göra det här nu. Du och jag ska mötas i sumobrottning. Och den som förlorar ska tatuera in den andres namn. Jag har bokat sumobrottning här inne. Med sådana här stora sumodräkter. Och jag har bokat en tatueringstid. Så... Spännande. Ja. Nu blir jag lite nervös för att du vägde 100... Vad vägde du? Det får man ju inte berätta. Men... Nej, du väger 20 kilo mer än vad jag gör. 115. Ja, han väger 20 kilo mer än vad jag gör. Och jag hade hoppats på att du skulle ha kört sådana här vattenfasta. Men det har han inte gjort, så kanske blir jag som får tatuera mig, men ja, det får vi se. Ja, du är du på då, eller? Ja, du är inte den första YouTubern jag tatuerar in. Är det inte? Nej. Jag har faktiskt helt enkelt där också. Helt enkelt, ja. Yes, ja men då går vi in då och kör lite. Nu är vi på Lek och Luft på Kristinehamns Arena. De har, nu är det här inte uppblåst än då, men ja, du kan filma runt här lite så de får se. Jag vet inte hur det är öppet, det får ni se. Jag lägger ut en länk i beskrivningen med öppettider och sådär. Men det här har de öppet liksom för ungar och springa, det är som ett nöjesfält här. Jag vet inte hur mycket kostar det, nästan ingenting va? 100 kronor. Ja, men det är skitkul i alla fall. Och de har även såna här då, jättesumo-dräkter. Som jag hoppas ska ha på oss nu. Och se vem som ska få tatuera sig då. Ja, vi slänger på oss grejer eller? Du får blått spänn. Du ska ha blå. Eller vill du ha röd? Nej, jag kan ta blå. Nej, ta röd. Det passar dig bättre. Ja, tack. Vad är fram och bak på en sån här då? Jag vet inte. Tuttarna är fram. Du säger det. Just det, vi måste ha regler. Jag tänker så här. Vi kör bäst av tre. Är du med eller? Du får alla piercingar fastna i den där. Vi kör bäst av tre, ja. Och reglerna är att man ska få ut den andra från mattkanten. Ja, ska vi ha mössorna på oss också? Ja, vi ska ha dem på oss. Ja. Åh, fy fan, vi Peter har pratat om det här igår, eller var det? Och Peter bara, han kan vara stark, vet du. Ja, jag vet, han ser stark ut. Och så pratar jag med en annan kille på telefon. Du har en lätt fel. Ja, men det var ju roligare att ha en sån. Okej, okay. Då pratade jag med en annan kille, han bara, han är tung, vet du. Tror jag, ja, han väger lätt 115 kilo. Ja, okej. Okay. Men vänta nu. Va? Ska ni ta dem på er? Vadå? Det är ben. Va? Det är ben på dem. Är det inte ben på det här? Nej. Ja, ska vi tråckla oss ur det här också? Vad kommer det bli? Det här är ju bonusmaterialet. Åh, jag fick nästan panik i den där jäveln. Jag kommer inte ut. Öppna armarna. Luta dig framåt. Oh yeah. Fan. Oh. Sitter som en kolskinn. Är det ben på den där? Mm. Okej. Okay. Det är din. Så tar man sig in i en sån här mot det ben. Samma princip. Oj, det här var ännu, det här var svårare. Mm. Ska vi köra på den här mattan då, eller? Och jag är inte andfådd redan. Den här kändes större. Ja, vändigt. Den här är tydligen att puncha på den. Tack. Och jag är redan andfådd. Samma. Noll kondis. Vad fan är den? Okej. Okay. Bäst av tre. Ja. Ut ur mattan. Utanför mattan. Nej, vi ska filma den här innan. Nerifrån upp. Round 1, fight! Brutality, flawless victory.
Kände du bara på mig nu? Ja. Nu kände du bara på mig. Ja. Ska vi se. Round 2. Fight! Outstanding. Var det jag som vann den också eller? Ja, jag tror jag var ute med foten. Ja, jag tror han var först med foten. Fan, känns bra det? Jag blir ju fan fått. Okej. Final round. Fight! Finish him! Jag hade det där! Impressive! Yes! Förbannat! Nu ska jag hålla upp min arm. Åh fy fan! Jag kan inte lämna andas. Du kommer att testa förbi när. Du ska tatuera in mitt namn. Jag har bokat tatueringstid 16.30. Fan vad sjukt, vart vill du ha mitt namn då? Jag tänkte i rövsköra. Jag tänkte tatuera på ballen, men inte så långt namn. Nej. Nej, det hade sett jävligt tråkigt ut med. Nej, vi kör väl på armen. Gör vi det? Då kör vi samlingen med de andra. Här bak. Och vad ont att se det här. Här, ja, det här. I armhör. Här, ska vi köra här. Det är ont, men du har väl ingen känsla va? Ja, tatuera sig brukar vara som spa-behandling. Ja, jag kan tänka mig det. Åh, fy fan. Fy fan, det där var jobbigt. Ja, men då drar vi tatuera oss då. Fan, vad jävla nära att jag fick ner det på sista. Ja, sista kände jag att... Och du försökte lura mig där. Ja. Det kastet. Ja. Det är brottarlektionerna i Björneborg. Mm. Som... Vi är alltså på Ying Tattoo här i Kristinehamn. Den här studion har jag gjort hela min rygg på. Ligger mitt i centrala Kristinehamn. Men det brukar jag också göra faktiskt, om jag tatuerar mig länge, då somnar jag. Det är som sagt spa. Det gör jag hos frisören och allt så här, så fort jag sitter still. Ja, det kan jag tycka som att jag brukar inte vara frisören så ofta jag var. Är det säkert? Jag trodde du var hos frisören mycket. Ja, det är ju föregår faktiskt, att trimma sidorna. Ja, sidorna har du klippt. Och toppa lite. På topparna, ja. Ja. Tar du om mycket? Om ville ta 20 cm, jag sa det liksom att vi tar håret först. Det var penisskämt. Det har varit åldersbegränsning på Livros video. Ja. Jag får klippa sen. Så bra ut. Okej, då var vi klara. Du har fått en riktigt god tatuering. Jo, den sitter fast också. Perfekt. Ja, men det var allt för den här gången. Hell Chaos.